Jag heter Sick. Och jag heter Sack. Och träffar du en läromedelsserie i svenska och svenska som andra språk för årskurs 1-6 som heter Zigzag. Kom så ska vi visa. Vi vill att våra böcker ska inspirera och stötta och utmana. I Zigzag får eleverna arbeta med olika typer av texter, så kallade textgenrer. Steg för steg får de lära sig vad är syftet med texten. Hur är den uppbyggd? Vilket språk används? Hur gör jag när jag ska skriva en sådan text? Det här sättet kallas cirkelmodellen. Till varje årskurs finns två rum, läsrummet och skrivrummet. Läsrummet fokuserar på läsupplevelse och läsförståelse och skrivrummet på skrivande för olika syften för att berätta, beskriva, förklara, argumentera, instruera och återberätta. Till årskurs 1 finns också zigzagbokstäver. Till årskurs 4-6 finns sökrummet. Där får eleverna arbeta med informationssökning och källkritik. I lärarhandledningarna hittar du som lärare massor av inspiration och stöd för en strukturerad och språkutvecklande läs- och skrivundervisning. Du ser vad målet med varje kapitel är, vad som kommer att tas upp, vilka förmågor som tränas, hur du kan genomföra undervisningen och hur du kan utvärdera och dokumentera både din undervisning och din elevers framsteg. Lärarhandledningen innehåller också en presentation av de pedagogiska metoder som materialet bygger på, kopieringsunderlag till olika språkutvecklande övningar, presentationer av olika läsförståelsestrategier och texttyper, utvecklingsmatriser för förmågorna att tala, läsa och skriva och mycket mer. Zigzag-serien är framtagen utifrån kunskapskraven i Lgr 11. Sen har vi också något som heter Bingel. Bingel är en digital övärld för årskurs 1-6 med en ö för varje årskurs. Där kan eleverna på ett roligt sätt träna mer på det som tas upp i Zigzag-böckerna. Nu vet du lite mer om Zigzag och hur eleverna kan använda Bingel för att träna på det de har lärt sig. På sannomautbildning.se kan du få mer info om Zigzag och se bläddarprov i böckerna och prova Bingel. Hej då! Hej då!